Uppgift nummer 15 i formen skriver jag här. K är lika med 3,6. 3,6 m är k-hastigheten i kilometer i timmen. Förlåt. Så k är hastigheten. Och m hastigheten i meter per sekund. I vilken hastighet ska vi titta på nu då? A. I meter per sekund motsvarar 54 kilometer i timmen. Så vår k är 54 kilometer i timmen. Vi skulle omvandla den. Vad är det för meter per sekund? Så har vi 54. K nu är 54. Är lika med 3,6 meter. Eller m. Så om vi dividerar båda led med 3,6. 3,6. Så får vi. Upp. 54 dividerar med 3,6. Och det är det 15. 15 meter per sekund. Så om du har 54. Åker du 54 kilometer i timmen. Då har du 15 meter per sekund. B. Visa att formen gäller för hastigheterna i tabellen. Ska vi titta. Så om vi har K är lika med 3,6. Multiplicerar med 5. Då har vi 3,6 multiplicerar med 5. Då har vi 18 kilometer i timmen. Eller tvärtom. 18 är lika med 3,6. Multiplicerar med 1. Dividerar med 3,6. 3,6. Så får vi m är lika med 5 meter per sekund. Hoppas jag. 18 dividerar med 3,6. Och det är det 5. Okay, den andra kanske börjar jag med m istället. Så har vi 90. Är lika med. Eller löser jag m. Är lika med 3,6. M. Dividerar vi båda led med 3,6. Så har vi m är lika med 90. Dividerar med 3,6. Så får vi 25. Meter per sekund. Det är ganska. Man åker för fort. 25 meter per sekund på 90 km i timmen. Det åker man så fort.